har 120 kronor. Hur många glassar kan han köpa och varje glass kostar 20 kronor? Så han har 120 kronor och varje glass kostar 20 kronor. Det betyder en glass kostar 20 kronor. Så vi gör delat med för att hitta hur många han ska köpa. Man skriver 1, 2, 0. Det är minus 120. Streck där, det är minus dela med. Och sen vi skriver 2, 0. Det är minus 20. Då gör man också lika med det här. Perfekt. Det är där man skriver svar. Och vi tar bort den och den. Jag har 12 och 2 kvar. Vi kan börja nu dela med. Går det 1 och dela med 2 går det? Nej, det går inte. 12 dela med 2 går det? Ja, det går och det är 6. Vi skriver 6. Nu är vi klara. Så han ska köpa 6 glassar. 6 glassar. Ja. Och varje glass kostar 20. Ja. Ja, precis. Om man multiplicerar 20 med 6, då blir det precis 120 kronor. Ja. Helt rätt. Perfekt. Tack.